Årets börslyft är utraderat. Det är med andra ord kaos på marknaden och vi ska göra kaos här i studion också. Välkomna till Börslunch. Historiskt dag på så många sätt. Den 9 mars, Stockholmsbörsen är ner 2,3%. Väldigt föränderlig materia. Oljepris förstås i fokus. Vid sidan av de två giganter som tronar mellan oss här i studion. Peter Dahlgren och Douglas Roos. Väldigt kul att ha er här. Vi hade tänkt snacka entreprenörskap och massa flask, liksom massa sånt. Men nu är det ju kaos på marknaden. Dina tankar om det? Det har vi sett för. Det har varit många kaossituationer de senaste åren. Det är antingen det ena eller andra. Nu är det Iran som är jobbigt och det är oljan. Jag tänker väldigt mycket att man ska sitta stilla i båten. Jag tror att det här, precis som allting annat, kommer att liksom blåsa över. Ja, du vet. Och börserna drar neråt och det går jäkligt fort. Förra veckan så var det ganska lugnt av någon anledning. Det som man vet idag är väl inte särskilt mycket mer än det man visste förra veckan. Men nu plötsligt ska alla röra sig åt ett visst håll. För några veckor sedan skulle alla köpa silver och så vidare. Det är flavor of the day på något sätt på börsen. Samma fråga Peter, dina tankar? Ja, jag tycker det är en del av en mycket större perspektiv. Darling Capital i vår allokeringsfond gick vi ur aktiebeta för ett år sedan. Och det gjorde vi för att vi såg att marknaden inte går att analysera längre. Utan vi har en snubbe vid rodret som inte går att modellera riktigt. Och därför är vi lite ovana med är det Peter Dahlgren du tänker på då? Nej, jag önskar. Nej, fan, det hade inte varit bra. Det hade inte varit bra. Men jag tar bort det. Det hade inte varit bra. Det hade varit universums sämsta politiker kanske. Men jag vet det. Till skillnad från han som sitter där. Så vet jag det. Svagheterna jag har. Men grejen är att, och det betyder att det är risk som du inte får betalt för. Och som det inte går att analysera. Och därför nollar vi det. Och vi har lyxen och andra tillgångar som vi kan ha. Utan vi har valt att gå in och vara mer specifik, mer stockpicker. Där vi går in och bara går in i bolag som vi kan ha inflytande på. Som aktiv ägare och hjälpa till med vår friendly aktivistagenda och skapa värden. Och inte ta aktiebeta. Och den ska vi snacka mer om lite senare i sändningen. Men intressant, har ni två olika perspektiv. Klassiska, sitt still i båten, alltid lång, alltid glad. Och några reflektioner från dig? Är det prövat koncept? Nej, men så här, det är klart att jag inte alltid sitter still och jag är inte alltid glad heller. Men tyvärr. Jag tror att man ska titta på enskilda aktier. Makro, det var länge sedan som det styrde min tillvaro. Men sitta ganska så stilla och sen så naturligtvis ta chansen. Idag dippare. Har du köpt något idag? Nej, inte idag, men det är mest för att jag inte har hunnit. Jag skulle gärna köpa på mig lite fastigheter till exempel. Jag vet, det låter helt galet att göra det idag, men det är det alla tänker att det är galet att göra det, så det är kanske just det man ska göra. Vill du köpa fastighet, Peter? Jag har ju ett annat perspektiv på fastigheter då. Ett historiskt perspektiv. Jag tycker svenska börsen har för mycket fastigheter. Jag tycker svenska investerare för lång fastigheter. Mitt perspektiv. Räntan gick ju ner i 40 år strukturellt, långräntan i 40 år med lite dippar hit och dit. Och sen så då för 3 år sedan är det nu, så normaliserades räntan. Så därför finns det inte en medvind i fastigheter som de gjorde i 40 år innan. Och så säger folk så här, okej, men jag vill säga jättelänge fastigheter kan fastigheter. Ja, men har du investerat i fastigheter i 40 år är frågan. Om du inte har gjort det har du inte investerat i en marknad som kommer att vara nu och framåt. Och därför tror jag att man har lite överdrivna förväntningar på vad fastigheter ger i en normaliserad värld. När räntan inte strukturellt går ner från 12% vad det var ner till minusränta. Det är mitt perspektiv på fastigheter. Så fastigheter är alltid bra att ha förstås, men cautious. Jag tänker, men det är någonting som ändå är keff med hela den här fastighetsbranschen. Jag håller med. Dels är det jävligt geggigt. De sitter och äger i varandra och de äger en bank här och där som ska knoppa av och så här. Men det måste ändå finnas värden där som inte är realiserade. De flesta handlas ju till en rejäl rabatt mot navet. Var det inte Castellum som sålde av någonting för 5 miljarder förra veckan? Över bokfört värde. Så att det finns ju en underliggande marknad där som inte ännu har
substantierat. Så det är den jag tänker, jag håller med dig om. Det är alldeles... Jag håller med dig också. Men vi håller med varandra. För att det är ett stock picking där också. Ja, Man måste veta vad man gör. yes. Vad jag menar att man kan inte bara rida betat som man har gjort i 40 år. Egentligen Nej. har det varit gå lång, belåna så mycket du kan och gå lång och så rida ut de här kortsiktiga likviditetsstormarna. Det har ju varit fastighetsinvestering. Det håller ju inte idag. Nej, du måste vara duktig på det. Och då måste du välja folk om du ska investera som är duktiga eller du är duktig själv och ta fram driftnetto liksom med gnet. Så en annan marknad. Det är så jag tänker och då håller jag med dig. Om man vet vad man gör och vilka bolag som har de här dolda värdena ska man göra det. Men jag analyserar inte dem så att det är inte min bakgård. Liksom. Jag tänkte också, mitt i det här raset så fick ju Avanza problem och tekniskt strul. Och man kan ju skämta om att säga att drick varje gång som det blir tekniskt strul på Avanza nu för tiden. Och du som har kört nätbank, Peter, en gång i tiden. Ja, just det. Är det rimligt att Avanza till exempel har så här mycket problem så ofta? Ska vi då säga någonting då som är lite kul producerande då? Så kan jag säga så här att jag var ju ganska kort session på Nordnet och till skillnad från vad journalisten verkar tycka fick jag inte sparken. Jag och Tom Dinkelspiel var överens om att det behövdes efter jag stökat om och satt en 5x-plan som bet så var det dags för en annan ledarskap. Jag ska inte tillbaka till börsen. Och det blev ett 5x. Jag satte en 5x-plan och det blev 5x. Den tog ut 6, någonting från börsen tillbaka 30, någonting. Liksom. Så det blev det. Och det var på den strategin vi satte tillsammans och de dudes som jag, mycket dudes tyvärr, som jag fick på också, men de var väldigt duktiga så de har gjort det där. En av grejerna som var i planen det var ju att rebuild Nordic Capital Dinkelspiel lyfte ut det från börsen för att rebuild det för att kunna växa. Och en av den grejerna var stabiliteten på sitt system. Så då kan man ju då välja att spetsa till det och säga ja, Avanza har inte gjort sitt jobb eller vad man nu vill, men Nordnet har gjort det. Det är så enkelt där. Det är systematik, det är ägarna som är duktiga. Det är det. Jag ser Tom Dinkelspiel och hans gäng. Fan vad duktiga de är. De är duktiga. Jäkla bra case. De tog bort det från börsen, fixade till det som var dåligt, satte tillbaka det och fått utdelning. Så du föredrar också Nordnet för Avanza då, trots att du inte har varit vd på? Det har varit långt från vd på Nordnet till Avanza. Nej, men ja, men det ska jag nog säga som case. Som case. Ja, som case absolut. Ja. Men är det något keft med börsen då om man måste plocka ut saker för att kunna göra investeringar och styra om verksamheter? Och sen... Det är väl nature of the business på något sätt. Det är liksom så livet fungerar. Och där tycker jag många kanske gör fel generellt sett, inte bara på börsen utan i finans och i företagande. När man ser att någonting inte funkar, då ska man agera. Det är många som hellre väntar tills de inte kan ta beslutet själva. Och det var ju det precis som jag gillar med Nordnet-caset, att Tom Dinkelspiel och hans gäng, de gjorde det som man borde göra och sen så gjorde de det som man borde göra igen och fixade till det och sen så gjorde de det en tredje gång det som man borde göra, noterade om det och fick en utdelning på det. Snyggt alltså. Ja, jag håller på med det där i en av mina fonder. Då. Jag har en microcap-fond där vi går in i riktigt små bolag som är missförstådda av börsen och så har vi bedriver den här friendly aktivistagendan. Vi går in tillsammans med andra huvudägare och ledning och bygger en agenda för att skala upp. Och det är oftast 4x vi siktar på 2 år. Så här. Eller det är alltid det, annars går vi inte in i det. Och sen så då, antingen så får vi börsen att förstå eller så är det fel miljö och då köper vi ut. Så antingen med buyout-fond eller real money investor. Så vi går in i bolag. Vi gick in i Wise för 2 veckor sedan. Upp tror jag 50% sen vi gick in på 2 veckor, det är väl okej. Och där har vi, det ska upp till 300 miljoners värde på bolaget. Och vi gick in i bolaget som var värt 89 miljoner och nu är det värt 145 typ. Så att vi är på en resa som vi kommer att göra och det är så vi gör det. Och där, Wise då, som är bra på börsen, tror vi, för vi tror att det går att aktivera där. Men tror vi inte att det går att aktivera så gör vi som med Commitell, där vi köper ut det. För att det är fel miljö. Ett SAS-bolag värderas på börsen till under 1 gång i arret. I en privat miljö så är det 3-5. Det är fel miljö. Jag får alltid panikångest när vi pratar om så här små bolag för jag är rädd att vi ska snacka upp någon kurs och få dåligt samvete sen. Men här är bolaget höjt. Jag har läst regelboken som jag har varit under reglerad verksamhet i 30 år. Ja. Så jag gör inget sånt utan jag som ägare för Darling Capital kan prata om vilken agenda jag har när jag investerar i bolag. För jag har ingen insiderinformation att dela eller utnyttjar inget sånt utan det är strategiska värden jag tar fram och därför kan jag säga det. Ja, det var ingen kritik mot dig. Istället för att jag byter ämne istället som det blir obekvämt. Oljepriset har gått upp och sen gått ner. Vi tog en graf på dagens anmärkningsvärda rörelse. Det var väl uppe på 120 någonting innan den vände ner mot 105. Rätt stökigt. Någon som har någon kort oljereflektion?
Olja, det styr ju allt sägs det. Ja. Det där Hormuzsundet som det pratas om hela tiden, det är ju det enda som är positivt i den här konflikten är att man lär sig geografin lite bättre i det området. Och Persiska Gulfen, men det är ju otroligt knöligt. Jag pratade med några i morse om just den här frågan och tänkte att men fastän kan inte USA bara bomba sönder hela den där kusten och se till så att sundet öppnas, men det är ju inte så enkelt. Och Ja, de bombar ju så hårt de kan tydligen. Så att, och tydligen är det så att Iran stryper sig själva i det här också. Att De behöver inkomsterna. så det är lite att de bränner sina egna broar och hoppas på, jag vet inte vad de hoppas på. Någon som har en plan? Peter, vad säger du? Ja. Hoppas de på egentligen? Nej, de slåss för sin överlevnad. Så är det väl. Regimen slåss för sin överlevnad. Och då är man beredd att göra ultimata saker som bara inte är långsiktigt uppbyggbara. Men de har kan inte ha en långsiktig agenda just nu. De slåss för sin överlevnad. Och då händer saker. Titta bara på människor när de är mest desperata så är det inte vackert. Fäktar de vilt. Ja, det är inte vackert. Jag ska inte slänga in någon lång geopolitisk analys, men jag tror att liksom vänta ut och överleva är väl målsättningen. Donald Trump kanske gör en taco och tröttnar och fokuserar på något annat. För att vi inte helt ska tappa liksom fäste i dagens marknadssnack så vill jag spela upp ett kort klipp som vi bandade i morse med Tina Saltvedt på Nordea förstås, apropå olja och energi. Så här lät det. Og det ser vi over helgen også. Det er jo litt av årsaken til at prisene har steget såpass mye. Fordi at panelet her var også inne på dette. Hormuzstredet har selvfølgelig en stor betydning, fordi mye olje fraktes igjennom dette stredet. Men det kan rimelig lett la seg åpne så lenge det er trygt nok, og skipstrafikken begynner å gå inn og ut. Men problemene nå er jo at denne krigføringen begynner å føre til lengre skader, altså skader på infrastruktur som raffinerier, rørledninger, havner, produksjonsutstyr, og det kan det ta tid før man får reparert. Så derfor kan også de skadene vi nå ser få en mer langsiktig følge. Hela det klippet förstås på efn.se från morgonens förlängda börsfrukost där vi har en del marknadstugg också. Ska läsa upp lite börsnyheter från vår vida värld. Hims & Hers var upp 50% i förhandeln på Wall Street där efter uppgifter om att man gräver ner stridsyxan med Novo Nordisk och ska börja samarbeta igen. Vad säger ni om fettbubblan, boys? Du är ju lite av ett träningsfreak. Det är jag älskar träning och longevity-frågor och det är väl där det är nästan 100% av min tid numera. Jag gillar ju inte hela den här Ozempic-grejen, att ta piller som dessutom har negativa effekter på kroppen över tid. Det tror jag inte är bra för den generella folkhälsan. Det är många som ser det som en snabb lösning på någonting som borde lösas på annat sätt. Men det är bara att gratulera Novo Nordisk som har byggt en enorm marknad på det här. Och, ja. Peter, är det dyra piller eller hårt arbete bakom kroppen du sitter där? Jag gillar också att träna. Och jag har mycket energi så jag behöver balansera det med träning, annars så är det ingen som mår bra runt mig. Men jag tycker faktiskt jag tycker samma om det mesta tyvärr. Det vore kul om vi kunde bråka om något också. Men jag tycker också det man kan fixa genom fokus kan man göra och göra fokus. Och sen om man behöver fixa något som inte går att fixa genom att jobba på något sätt då ser jag väl inte så länge det är lagligt att om man är någonting som är negativt. Men jag är för träning, men jag tycker det är lite jobbigt med longevity-grejen. Jag tycker det är hög risk liksom, vad som verkligen kommer fungera eller inte. Men jag tror att det kommer att vara en jättefantastisk investeringsmarknad över många år framåt förstås. Men I'm not a gambling man, så jag måste förstå det jag håller på med och kunna systematiskt skapa värden annars så. Och därför håller jag mig därifrån. Men jag har kommit in nu på sista året faktiskt in i medtech. Som är en sån här megatrend. Jag investerar i megatrender. AI-automation, blockkedja, cybersecurity och så har jag mina fonder då. Och sen så har jag då gått in nu i medtech första gången jag vågar. Det var lite grann så här när man ska hoppa hopprepet. Det är så här dubbelhopp som man står där och vågar inte riktigt hoppa in eftersom det är så mycket risk och folk luras och jag har ingen koll. Liksom. Men jag behöver lära mig det där. Så därför har jag gått in i ett dansmedbolag som heter Brainreader som identifierar Alzheimers tidigt. Det är AI-drivet bolag, så ett av mina AI-bolag. Och det tror jag på för att jag har en kille där i styrelsen som jag känt jättelänge. Han har varit storchef på Danske Bank och sådär. Som då jag tar i handen
och in i det här och lär mig den amerikanska tillståndsprocessen och hur man säljer via de här bolagen och sådär. För det är en kunskap som jag sen tänker att jag kan använda till att göra fler investeringar. Men Det är bara identifiering av Alzheimer? Ja, det är det här. Någon form av... Nej, det identifierar väldigt tidigt då. Ja. Och i och med att det har kommit nu... ja, som bioarktik till exempel. Ja, det har kommit nu liksom... Tidigare, om man ska spetsa till det också, så spelar det ingen roll om du fick reda på det tidigt. För liksom, du kunde inte göra någonting åt det. Men nu finns det ju terapier mot det. Och då är det ju jätteviktigt att hitta det tidigt. Och då är det här verktyget ett av några i världen som kan göra det tidigt och underlätta för läkare så det går fort. Och därför kan man skala ut det i USA på många kliniker och göra det snabbt. Och det gör vi just nu. Jag gick in i det i mars eller någonting. Och nu skalar vi vidare. Och så det är spännande bolag. Och jag lär mig massor om säljprocesserna i USA runt sjukhusen av de bästa. Och det tycker jag är en sån strukturellt kunskap jag vill ha för att fortsätta investera i den vertikalen. Och tvära kast, men Klarna lockups löper också ut idag när 350 miljoner aktier ungefär blir tillgängliga på marknaden. De rör sig marginellt nedåt i förhandeln och handlas strax under $14 sist jag kollade. Peter, har du några snabba takes på Klarnas värdering just nu? Ja, jag har ju en vy på det. Jag har haft länge. För jag har följt dem noggrant eftersom jag har suttit i koncernledningen för SE-banken till exempel. Då vill jag förstå liksom, det här snacket om disrupting av banking och sådär. Och insåg snabbt att det är ju inte det handlar om, utan det är liksom en konsumentkreditlåda som man skalar ut på en digital front på en svensk kapitalbas. Och det finns massa begränsningar i det jag just sa. Och därför ska man inte ha techvärderingar. Simple as that. Det är ett bra bolag, men det finns ju skäl varför banker värderas som gör. För att när du blir stor så blir du tung i gumpen. Om du har en stor kapitalbas. Vilka multiplar handlas som till idag? Vet ni? Inte på rak arm. Man kanske ska ställa sådana frågor i direktsändning. Ja, men så här. De värderas typiskt nu till 3 gånger topline. Liksom. 2,5 gånger. Ja, ja. Och för det kommer ju alla SE-banken att göra. Nej. Liksom. Så att jag tycker värderingen är rimlig nu. Någon reflektion på att man valde New York istället för Sverige för att få högre värdering? Det är lite synd, men jag förstår dem. Där kan de ju få en högre värdering och fick det också till att börja med i alla fall. Jag tycker en reflektion kring Klarna och banker är att jag gillar banker. Det har jag gjort länge. Jag gillar liksom både Nordea och Handelsbanken. Ja, just vi sitter där. Det är inte för att smöra för er. Jag gillar Handelsbanken ändå. De har haft länge och de kommer ligga stilla och njuta av. Handelsbanken är förstås EFNs ägare ifall någon undsluppit detta tillsammans med några av Handelsbankens stiftelser. Vi går vidare till uppgifter om att Svevik Industri går till börsen. Vi skriver om det på EFN. Var det du som skrev artikeln? Det var jag som skrev den. Helt otroligt. En källa till mig som sa precis att det är rätt läge nu. Marknadsturbulensen har lagt sig. Jag vet inte om det är ett ämne just idag. Men Johan Hårdén då gör comeback som börs-vd, var ju tidigare vd för Algon, och det här är då Öresunds tidigare vd Fredrik Revelius som är ordförande i Svevik. Är det någon du känner? Nej, jag gör faktiskt inte det. Det var innan min tid. Ja. Men det går bra för Öresund. Ja, men det gör det. Det är roligt att vi får att vi har sådana fina framgångar med några av portföljbolagen. Scandi Standard är jättefint. Ovzon är en fantastisk raket. Du äger mycket Ovzon själv också? Ja, inte mycket. Ja, jo, det gör ganska. Ja. Inte mycket för dig, men mycket. Nej, men jag gillar Ovzon jättemycket. De har ju, alltså jag all cred till Niklas Paulsson som är vd och hans gäng på Öresund som år ut och år in har orkat hänga med Ovzon. Och har fått en massa skit både lite här och där, men de har hängt med i de olika emissionerna och trott på bolaget, och satelliten kunde inte skjutas upp och det var väntan och den pajade och höll på. Till slut åkte den upp. Och nu så får man liksom skörda, och de ligger ju helt rätt i tiden såklart. Också det här hela Trump-grejen att man ska köpa europeiskt när man är ett europeiskt bolag eller europeiskt land eller köpare av de här tjänsterna. Så mycket i Öresund tycker jag. Mycket tråkiga bolag i Öresund som går bra efter hårt och liksom giget. Även Scandi kycklingbolaget är ju en fantastisk resa nu. Alltså, men tunga buret till exempel är inne i en svit av motvind. Har du någon reflektion på vilka ägarbolag man vill titta på börsen?
Jag har inte annat än att Wallenberg är jävligt bra på allt de gör och har varit det i 200 år. Det är väl... Sådana här compounders då, eller förvärvsbolag. Svevik Industri kanske inte är bekant för alla, men det är väl en serieförvärvare. Behöver vi flera sådana på börsen? Alltså det är ju marknaden som bestämmer. Personligen så gillar jag inte, Men om Douglas Ros bestämde. Och då om? Det är inte han som bestämmer. Han pratar inte eller tredje person, det är bara Maradona. Zlatan. Nej, men nej, det är väl inget... Ja, nej, jag kan inte svara på den. Jag vet inte vad jag tycker. Jag är inte jätte... Jag har en revy på det där. Tredje person. Nej, faktiskt inte. Jag så pompös är inte jag. Även om man tror det. Han kallar mig pompös precis. Jag visste att det skulle bli så här. Till slut hamnar vi där. Nej, men jag gillar inte när man rullar upp saker som inte har synergier ihop. Då tycker jag det är... Då översäljer man en produkt, liksom, eller ett bolag. Det finns ju flera sådana. Jag kan kanske inte peka ut. Men jag gillar, ska man rulla upp så ska man göra det i en nisch där man kan bli marknadschampion och få bättre priser, så man skapar synergier med samma människor som säljer till samma dude i bolaget man säljer till och inte går så brett så att det är olika köpprocesser. Det gillar jag. Då har du riktiga värden, synergivärden. Jag menar, Gyllenhammar på 80-talet ägde ju Kalles Kaviar och lastbilar och samma koncern. Men det var ju inne då. Ja, det var det. Men då kom ju våra fantastiska P-bolag. Vi pratade om Nordic Capital här nyligen. Alltså, en av de få grejer att svenska kapitalister är typ bäst i världen på, eller i alla fall i toppligan, det är just våra stora P-bolag. De är jävligt bra på får man svära till. Ursäkta. Men vad de har levt eller skapat värden. Man får svära lite grann. Ja, okay. Och slaktat eller splittrat upp de här konglomeraten som inte adderar värde, inte synergier. Och så kommer helt plötsligt en våg som går åt andra hållet. Och det gillar inte jag riktigt. För att den som tjänar pengar på det, enligt min mening, det är ju den som gör de här upprullningarna och får börsen att tro på tillväxten. Men om du konstant köper bolag som av grundare och låser in dem till 2-3 år eller något, och det är liksom grundarledda bolag som har värdet i grundarna. När grundarna slutar sen, hur ska du kunna upprätthålla tillväxt och lönsamhet? Det krävs otrolig skicklighet som jag inte vet om man är bra på, om man är finansiell Elvis, som jag själv. Liksom. En finansiell Elvis är i alla fall Fredrik Karlsson som meddelat under veckoslutet att han lämnar vd-posten på Rök, och ingen dramatik, säger han själv. Jag tänkte vi ska snacka lite grann om det. Jag blev besviken, det var inte länge sedan han gick till börsen och det är hans aura man köpte in sig på. Så här säger han själv i alla fall om beslutet. Nej, men jag tror att om de får försöka förstå, vi är då 4 som sitter i investeringskommittén och i Rök och Amandix. Det är nästan samma sak som en ledningsgrupp. Det är jag, det är Thomas Billing, det är Johan Blad och Anders Nordby. Vi har i 7 år jobbat nu tillsammans och utformat alla processer, rutiner och en kultur. Och vi fattar ju beslut tillsammans vilka bolag vi investerar i och till vilket pris. Och samma sak där. EFN.se är adressen om man vill se hela samtalet. Kort reflektion från dig. Jag tror att det är som man säger, det är inget drama i det här. Jag tror att han är trött på allt vad det innebär att vara börs-vd. Det är inte bara att driva bolag eller sitta i investeringskommittéer och göra förvärv, utan det är väldigt mycket annat också. Icke minst liksom kontakt med analytiker och så vidare. Och en gamla CFO som går in, eller hur? Mm. Han är ju van vid den här administrativa processen. Han kommer ha hand om allt det tråkiga som CFO brukar ha hand om. Och så får han driva vidare det som han gjorde innan de noterades. Så tror jag, utan att veta. Det låter rimligt. Verkligen. Vi har mycket att prata om. Så vi har mycket att prata om. Vi ska prata lite Polymarket. Prediktionsmarknader. Och du har ju liksom betting-expertis. Hade i vart fall. Jag är väl... Ja. Jag tänker på dig. Vi har inte presenterat det i programmet, men du var ju en gång i tiden Ladbrokes grundare och liksom entreprenör. Så du är behäftad med betting, även om du är gymentreprenör. Ja, precis. Jag har ju startat gym numera, vilket är det roligaste jag gjort. Ja, men mitt första stora bolag var ju när jag var med och ägde Ladbrokes Norden. Jag startade inte Ladbrokes.
De är från Helt rätt. 1800-talet och jag är gammal, men inte så gammal. Så gammal. Nej, men Polymarkets är ju otroligt intressant och det är ju också lite det här som vi pratade om tidigare med silver drar upp och det är jättepopulärt och oljan och hej baberiba. Nu är det Polymarket som har väl en värdering på 9-10 miljarder dollar. Jag tycker att det är svårt alltså. Jag vet inte fasiken om jag skulle gå in i ett sånt bolag idag. De har väl inte riktigt bevisat modellen riktigt ännu, tycker jag. Men de har ju dödat typ bettingmarknaden och snart kommer de att döda börshandeln också. Nu är jag lite tillspetsad. Ja, det är tillspetsat. Så jag tror inte att de har dödat bettingmarknaden och inte kommer döda börsen heller för den delen. Det är liksom olika saker. Och jag har lite svårt med vad jag tycker också om att man ska ta spel på om folk dör eller om det blir krig. Den är svår. Men, För att just nu är det en prediktionsboom då kopplat till Iran. Och jag söker nu på Polymarket efter oddsen för att Peter Dahlgren har en vy på frågan. Ja, 1,01. Nej, jag har faktiskt ingen stark vy på det där. Jag tycker väl att det är väl en bra input i vilken investeringsanalys som helst. Vad folk tycker om betting, eller tror om det. Så det är väl en bra input, men jag har ingen vy. Jag tror att det här stannar. Det är bara att titta på hur, när jag var ung och okysst fläckvis, så då Det var väldigt länge. Ja, det var länge. Men så då var det ju Stryktipset som gällde. Ja. Och sen har det kommit alla de här aktiva, där man sitter till fotboll kan man betta på vad som helst. Det är väl ett intresse som finns hos människor. Och här finns det ju något sorts samhällsvärde att få liksom the view of the masses lite grann. Det finns väl ett värde där, men ja, det är väl vad jag säger där. Jag har ingen direkt vy. Som om Nordnet och Ladbrokes hade fått ett kärleksbarn, skrev Ellen. Nej, men det är Exakt. bra. Är det ni som till slut tillsammans startade Polymarket? Ja, det är Sen? möjligt. Ja. Vi kör på det. Kanske vi också får komma in på ett hörn i något. Absolut. Ja, vi vill vara tidiga. Ja, långt ner i inte listan. captable. Vi har inga pengar, men vi har kärlek och känsla. 5 minuter kvar tycker jag innan tittarna svimmar. AI-investeringar. 30 sekunders guiden för att hitta rätt, Peter. Alltså, som jag sa från början. Vi är ju en värld av väldigt stora osäkerheter. Det går liksom inte riktigt att hitta guidance i historien på något egentligen, eftersom det är helt nya dynamiker som påverkar det mesta. Då måste man vara, och AI är en av de här faktorerna som kommer att förändra världen allihopa, och det gör den ju as we speak och så. 2016 vred jag om min koncern, Darling Capital, eller mina investeringar, till att göra det vi gör idag. Och i grunden rider vi den vågen. Mänskligheten sedan tiderna största värdeskaparvåg. Det är den jag rider sedan 2016, och det är då AI-automation. Jag säger inte AI utan att säga automation. För det är automation med AI som är grejen. Och då gäller det att hitta liksom, vad tror man kommer att vara värden som skapas som är beständiga, som man kan liksom automatisera via AI. Och inte AI i sig, utan AI i sig är inte så värdefullt, utan det är just effektiviseringen, produktivitetshöjningen av mänskligheten via AI. Det är det vi gör. Det har aldrig hänt. Claes Eklund, när jag säger det här till Claes, säger han att elektrifieringen var också lika stor. Jo, men det tog mycket längre tid. Nu går det här fort. Och vi vet inte riktigt vad det tar vägen. Vad vi vet är ju att den som lyckas med befintliga starka kunder, liksom, kan effektivisera sig med AI, kan ställa om. De är vinnare. Det är det vi vet. Nästa puck. Nästa puck. Douglas och håller till betting på börsen. De har haft det lite svettigt här. Men inte helt uträknat alltså? På grund av Inte uträknat. Spel är ju någonting som alla, eller 85 eller 87% av befolkningen gillar och som ökar spänningen i tillvaron. Man kan vinna någonting och de får stryk. Det handlar väldigt mycket idag, tror jag, om reglering. För 20 år sedan så var det liksom ett internets vilda västern i princip. Man kunde liksom köra bettingsajter från Curaçao eller vad som helst och bara ingen reglering, ingenting alls. Nu är de flesta marknader i Europa, jag tror att det bara är Norge och Finland, och de regleras nästa år. Alla andra är i princip reglerade. Det finns en stor osäkerhet och oro kring att stora bolag på börsen, svenska börsen, Stockholmsbörsen, faktiskt agerar på icke-reglerade marknader. Och man ser också en tendens runt om i världen att polisen, olika typer av myndigheter faktiskt jagar enskilda individer
som är involverade i spelbranschen och som tar spel från icke-reglerade och illegala marknader. Ser du köpläge i? Han krippar eller? Det är väl det han gjort. Ja. Fan, jag är från Välling, men det är lätt som så här, Välling 82 dagar. Men det är till Lundell, vet du. Det är de här... Det är väl det han sitter i fängelse för att han har liksom marknadsfört spel på sin kanal. Ja. Utan att... Det är väl det han... Blivit Nej, men det var väl... Ja, jag vet På inte. penningtvätt eller... Ja, exakt. härlig hemmafeststämning nu i studion. Ja. Ser du köpläge i någon av de här? Ändå inte faktiskt. Nej. Utan kanske sitta stilla lite och fundera. Jag gillar Betsson. Jag känner Pontus Lindvall bra som är vd och storägare. Och han är grym entreprenör. Och jag skulle gärna kunna köpa lite Betsson kanske. Men det finns fortfarande risker i det. Mm. Det blev riktigt bra. Riktigt bra, riktigt spårat, riktigt trevligt. Stort tack för att ni kom. Tack så mycket. Vi fick vara här. Eller i alla fall jag. Ja, jättekul. Stort tack för att ni tittat också. Vi är tillbaka igen i råvaror i eftermiddag. Förstås börsfrukost imorgon bitti och börsstars som vanligt 11:45 varje vardag. Skepp och hår. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.